Vem är det som vill kommunicera med oss nu? Kan du säga ditt namn till oss? Jävlar i helvete går det stillbart för att svara er. Fy fan! Alltså jag säger så här, jag är inte lika kaxig längre kan jag säga. Just nu känner både jag och min fru väldigt obehagligt.